Jag ska då rita det här systemet av olikheter på min Casio-räknare. Jag trycker menyval 5 här. Och så sen så vill jag att y ska vara mindre eller lika med 4. Då väljer jag f3 typ här och pil höger, alltså f6. Och så ser jag här vilken olikhet det jag vill ha och det är ju olikheten här. Då trycker jag på den och så skriver jag en 4 så då dyker olikheten upp. Trycker X här och så gör jag likadant för nästa. Typ. Och så sen så trycker jag pil höger. Och så ska Y vara större än eller lika med. Sådär. Och så skriver jag 1 minus X genom 2. Sådär. Och så väljer jag draw här. Och det som kommer att hända då kommer de här båda att ritas upp. Och nu vill jag zooma till mitt vanliga läge här, mitt standardfönster. Sådär och så väljer jag Draw. Så då ser jag att jag får det här området här som är färglagt med båda färgerna. Här har jag mitt system av olikheter.